Den oavlossade revolven flyttar runt lite på barnakustik på Scandic Grand Central eftersom det är lunchtid nu och så får man anpassa sig lite. Men nu sitter vi i ett jättemysigt hörn här, jag och min nästa gäst. Här är Henrik Lundström som precis stänger av sin telefon. Ja, jag hörde ett pling där. Ja, men tack. Vad roligt att du hittade hit. Du har varit ute och promenerat nu. Ja, jag har promenerat, försök promenera lite. Ja, men det är väl härligt. I det här vädret också så är det väl riktigt mysigt att röra sig ute. Ja, det är fantastiskt väder. Det är superblå himmel och bara, det går inte att sitta inne. Jag brukar alltid börja med att fråga, eftersom folk kan ha problem med att styra ett ansikte till ett namn, så bara, kan vi få en kort update på vad vi kanske såg det senast i? Senast så såg man väl mig i, ja, det beror ju på vilket sätt man tittar, men jag var ju senast med i en av Johan Falk-filmerna som många såg. Just det. Där spelade en någon low-life gangsterkille i en instängd i en bunker i en hel film ungefär. Med bland annat Alexander Karim. Och hade... En av de obehagligare Johan Falk-filmerna, ja, skulle jag säga. Den har blivit väldigt så. Men det är väldigt kul. Den blev väldigt hyllad och väldigt omtyckt. Och väldigt så. Och han sa ju det, regissören, innan att det här kommer bli väldigt hårt. Bara så att du är inställd på det. Det här kommer bli liksom... det ska bli grovt, det ska bli obehagligt, det ska bli jobbigt. Så det kommer vara... Och det var det liksom, det var ett par jobbiga dagar i den där fake-bunken då. Men, just det, men ett glatt gäng. Ja, men ett väldigt härligt gäng. Off-camera liksom, och sen får man ju switcha det till. Ja, precis. Men du Henrik, om du skulle beskriva yrket för mig som skådespelare utifrån att jag inte har en aning om vad skådespelaren gör och hur du arbetar. Hur skulle det låta om du skulle beskriva det? Oj. Ja, om man skulle beskriva yrket som... Alltså från att man jobbar eller från att man jobbar eller från att man nej, liksom... det kommer vi nog till, men hur, alltså om man säger så här, du är skådespelare, vad gör en skådespelare? En skådespelare försöker förmedla från ett manus en karaktär, försöker den förmedla den här karaktären så att du som tittare kan känna kan gud vad svårt. Jag brukar inte ha svårt att prata, men nej, men att om du tittar på en pjäs eller en film eller en tv-serie så vill du känna dig involverad, och då är skådespelarens jobb att få det så pass trovärdigt och bra och verkligt för dig, och det är hans jobb att sätta liksom allt det här i förkroppsligad typ. Vet inte om det var något. Jo, men det är jättebra. Kort bara, din bakgrund och uppväxt? Jag är uppvuxen i Huddinge, i en villa del av Huddinge, med en bra familj och med, vad man ska säga, medelklassfamilj med arbetarklassjobbsföräldrar. Alltså elektriker och sjuksköterska till mamma och pappa, och ingen direkt kulturuppväxt alls. Vi har mer sport. Uppväxt. Jag har ju väldigt mycket handboll i min familj. Har du många syskon? Två äldre och alla spelade handboll eller höll på med handboll från min mammas sida. Och jag spelade också väldigt mycket fotboll. Så det var ju bara fotboll och handboll, och jag skulle bli Maradona och sånt här. Men jag har alltid haft, min grej har alltid varit, jag har alltid velat varit i centrum. Alltid stått och pratat och alltid uppträtt ända sedan... Ja, ända sedan faktiskt dagis var jag med i en pjäs för att jag ville direkt ha huvudrollen. Så att jag har alltid varit den som på något sätt vill vara den någonting annat liksom. Alltså leker jag Zorro så vill jag göra det verkligen liksom, på riktigt liksom. Men när bara skådis tankarna röra sig på allvar i huvudet då? Att det... Alltså på sätt och alltså de var ju inte på, det var ju ingenting man tänkte professionellt. Man tänker inte professionellt när man är liten. Nej. Men däremot så är det så här, var det någon slags revy eller uppträdande eller vad som helst som skedde. Jag var 4-5 år och min mormor hade någon grej med sitt panschisgäng, hade någon sån här årlig grej runt jul, och då ville jag såklart gå upp på scen och framföra någonting. Bara fick stå och göra någonting framför folk. Ja. Och i första klass direkt var med i Talangjakten. Sen var med i Talangjakten alla 6 år liksom jämt. Och gjorde olika sketcher och grejer. Så att det har väl alltid funnits där. Men du började jobba ganska tidigt. Ja.
Jag var inte riktigt en barnskådis. Jag var någon slags halvt mitt emellan. Pre-teen. Ja, vissa som får ju för sig att så här, men du har ju alltid varit med. Du är ju en gammal barnskådis kan jag höra då. Mm. Men barnskådis är man ju mer kanske 8-10 tänker jag. Mm. Men jag var med Tillsammans när jag var 15 faktiskt och skulle fylla 16. Men rollen var ju 14 och jag såg ju ut som och pratade som att jag var 12. Så att det är därför många tror sen, du måste ha varit mycket yngre, du kan inte ha varit 15-16. Men hur fick du den rollen då? Den fick jag på ett sånt sätt att, det var det första jag någonsin gjorde, för jag som sagt hade ingen sån här, jag gick inte på vår teater, jag var liksom inget av det där har liksom jag vuxit upp med. Nej. Utan jag skulle gå på bio en vanlig dag och då på den tiden, det låter som att man är 100 år, men då på den tiden så fanns det inte att man gick in på sin mobil, man hade inte ens mobil i den åldern, nu har ju folk mobil när de är 3 år, men då skulle jag kolla i tidningen som jag gjorde, på kulturdelen på DN, för där stod ju bioannonserna. Och så var det faktiskt slumpen, det här allt har ju så mycket med slump att göra, för att den dagens tidning så hade det inte den någon bioannons, ibland hade de inte det varje dag liksom. Så då fick jag gå in i liksom pappersinsamlingen och hitta gårdagens tidning. Okay. Bara för att se vad som gick på bio. Och då, så när jag bläddrar där så ser jag en liten ruta där det står söker skådespelare till Lukas Moodyssons nya film. Öppen audition för folk mellan barnskådespelare då. Folk mellan 7 och 15 tror jag det stod. Och då så bara Lukas Moodysson som är fucking homo. Den hade inte jag sett då, men jag visste ju hur hypad och stor den var. Och du var så här, ja men jag kanske ska göra det här liksom. Det kanske man skulle åka in på. Och det var liksom en helt annan värld för mig. Emellan fotbollsträningarna. Ja, liksom, så. Ja men precis. Alla mina kompisar, jag är från Huddinge, alla spelar hockey. Hockey och fotboll, det är, liksom, det, är det vi gjorde liksom. Alltså, inte jag spelade inte hockey, men alla. Vi var liksom inte att... Det var ingen av mina kompisar som gick på vår teater. Det var ingen kompis som var med i en bullenfilm. Ja. Det närmaste jag var en skådespelare var vår skolmatsalsansvarig, en ung kille. Han var statist i Rederiet och det var jättehäftigt. Oh. Alltså vi tyckte att det var ascoolt liksom. Så jag bara... Ja men som sagt, jag har ju aldrig liksom ens varit statist eller varit med i bullen eller någonting sånt där. Så jag bara, men jag gör det här. För jag har ju alltid varit lite orädd av mig. Mm. Vid den här tiden så var jag också... Jag gick på dans in i stan. Vilket också var helt annorlunda... Jag och 20 tjejer, ensam kille. Men det fanns någon sån där konstnärlig ådra i Ja, men det fanns ju det, något konstigt som mina föräldrar bara fattade inte var den kom ifrån. De bara, hur har han fått för sig det här? Och dansa av alla grejer, för helt plötsligt ville jag börja dansa också. För jag tyckte att alltid varit kul att dansa, alltid varit bra på att dansa. Mm. Så jag tog pendeln in, nu låter det inte så kanske, men det var en stor grej att så här, sätta sig och åka till pendeln, ta mig till Fridhemsplan och så går jag varje fredag på dans, musikaldans av alla... Jag och 20 tjejer. Liksom. Men det kan väl ha varit ett sökande att hitta någon uttrycksform? Ja, jag tror det. Ja, men så gick jag på den här öppna audition och det var ju bara liksom så här 6000 människor i en stor lång kö. Alltså det var ju hur mycket människor som helst. Som bara, och jag var så här, det här är för mycket folk, det är för mycket, det här kan jag inte. Men så var jag så här, men nu har jag ändå åkt hit, då får jag väl gå in då. Och då var det bara en, hej, vem är du? Ja, jag heter Henrik. Ja, vad gillar du för något? Jag spelar fotboll och handboll och tycker om Robert De Niro. Typ. Mm. Det var typ det. Men sen så ringde de mig igen och så fick jag provfilma i, alltså så många gånger fram och tillbaka. Testa olika tjejer, träffa Lukas. Lukas var superhärlig. Och sen fick jag rollen. Och sen så bara flyter det därifrån liksom. Okej. Så det var verkligen... Det är som en Askungesaga nästan. Ja, men lite. Det är kul att ha en sån här riktig story. Ja. Alltså... Just av allt det här med slumpen, att jag var tvungen att hitta den här gamla tidningen. För att hade det stått i dagen så hade jag inte sett gårdagens tidning. Och så jag har ju berättat den förut, det är därför jag kan den så bra. Men, men den är rolig. Men befinner du dig yrkesmässigt då där du vill vara? Nej. Nej, varför det inte? Det gör jag inte. Dels jobbar jag inte tillräckligt mycket. Det där går alltid upp och ner, men jag skulle vilja jobba... Jag är en sån som skulle jobba varje dag, för jag älskar det. Jag tycker att det är så kul att vara på inspelning. Jag får inte så här, nu har jag jobbat så länge. Nu skulle jag vilja ha en paus. Jag skulle hellre vilja vara en säga så här, jag är arbetsnarkoman. Jag får aldrig tid till semester. Det är typ en dröm för mig. Jag har lite för mycket långa perioder när jag inte är skådespelare. Mm. Plus att jag inte är på någon teater och får inte spela så mycket teater som jag skulle vilja. Mm. För att det är lite som två olika världar. Och folk är så ofta,
vanligaste frågan jag får är så här: skulle du inte vilja testa spela teater? Du kanske inte, det kanske inte din, du vill ju hålla på med det. Du kanske bara vill filma och spela tv. Nej, jag är ju utbildad i teater och skådespeleri kommer ju från teater och film. Alltså man kan ju göra både och. Man är ju inte en teaterskådis, man är inte en filmskådis i mitt tycke, man är en skådespelare. Sen kan man göra det på olika sätt och vissa kan göra båda bra, vissa kan göra en grej bra och den andra inte så bra och fram och tillbaka. Men jag vill göra båda för båda är spännande och häftigt liksom. Vad tar du vägen sen efter Tillsammans? Tillsammans gör jag lite smågrejer, lite kortfilmer och sen så har jag tur att de kortfilmerna bara blir vinner massvis med priser. Jag hade en sån här period när allt som jag var med i var liksom jättebra. Jag var med i två kortfilmer som inte skulle kanske vara något speciellt egentligen. Den ena vann priser över hela världen, Silverbjörn i Berlin. Den spelade vi bara in på en dag med liksom inga pengar. Och den andra vann Guldbagge för bästa kortfilm. Så det gjorde två sådana i rad. Och sen så var det samma castare som castade Maggie Widstrand som castade mesta unga människor. Castade även Ondskan. Hon hade ju castat mig Tillsammans. Så då tog hon in mig och då fick jag ju Ondskan och det var ju liksom än idag Sveriges kanske en av de största filmerna liksom. Så då är det där blev väl mitt namn liksom. Ja, just det. Att jag var med i Ondskan. För det är ju än idag, man har ju nu för tiden kan man i alla fall få höra lite andra så jag såg det i Bron, fan grym, älskar Bron eller att du var med i studentfesten men fortfarande och fram tills ganska nyligen så har det alltid varit Ondskan, alltså du är Pierre Ondskan. Ja, men det är 10 år sedan. Liksom. Ja, fast det är nog 20 år sedan. Nej, det är typ... Nej, nu är det 13 år sedan. 2003 kom den. Okej, jävla bra film då. Ja, det är jättebra. Tillsammans är också fantastiskt. Jag hade ju tur liksom. Ja. Att man kan ju fortfarande... Allt handlar ju om tur och tillfälligheter. Man kan ju komma med en film och det är kul. Men sen kan ju också den filmen vara en klassiker. Eller så kan det vara en... film som tre ser. Mm. Och sådana har man ju också. Ja. Men har du hunnit utbilda dig något rent formellt under den här tiden? Sökte scenskolan några gånger, gick olika bra och kom aldrig hela vägen. Nej. Och då så var jag hemma i Sverige, körde blommor. Jag har jobbat med allt möjligt. Jag har aldrig haft någon pretension sådär att tycka att jag är för fin för saker och ting. Jag kommer ju från liksom arbetar, liksom man ska ha ett arbete istället för att gå och stämpla. Det tycker jag är värdelöst. Kan man jobba istället? Man måste också se människor tycker jag. Och pröva på lite saker. Så jag körde blommor till alla stadtholmacker i Sverige. Och så gjorde jag det och sen började jag tröttna lite. Jag tyckte att det var lite... det var inte så mycket nytt liksom. Och hade inte fått en filmroll på tag. Men det här är alltså efter Ondskan? Är efter Ondskan och efter Kocken. Så att säga. Jag gjorde Kocken sen som jag också som hade huvudrollen i. Just det. Med Kjell Bergqvist och då där för jag hade en period och så gjorde jag tv-serien Graven så jag hade liksom Ondskan, Graven, Kocken, allt det här bara rullade på. Men så kommer ju den här perioden när det bara det kommer en dipp, det händer inte så mycket och då blir man så här, nu vill jag så börjar man jobba med annat bara för att man måste få in en inkomst och sen börjar man tycka att det är lite långtråkigt och så söker man scenskolan, kommer inte in och då hamnade jag att jag plus att jag tyckte att det alltid skulle vara coolt att pröva att bo lite utomlands och New York är ju häftigt liksom. Så att jag hamnade i New York och gick teaterskolan i New York. Strasberg? Nej, Stella Adler. Okej, Stella Adler. Som är kanske mest känd för Marlon Brandos stora mentor. Och sådär. Robert De Niro gick på samma skola och sådär. Men 2 år då eller? Ja, två år. Du var ju relativt etablerad då när du kom dit. Alltså, hade du någon formell nytta utav utbildningen tycker du? Alltså formell i att kunna visa upp den. Ja, men alltså jag tänker så här att vad gav den dig? Vad gjorde utbildningen? Alltså den gav mig mest. Den är ju just för att den är utomlands gjord så är den nästan enbart för mitt eget vinning. Alltså rent personligt för mitt skådespeleri. Jag lärde mig jättemycket, fick mycket. Jag fick ju för första gången lära mig skådespelarkonst och skådespelarverktyg och skådespelarträning. Innan har jag bara kört lite på känsla och det har ju funkat för att jag har kunnat vara naturlig och ganska bra på att vara lite halvt sådär. Ja, men jag är bra på att leverera repliker naturligt, men jag är fortfarande inte vet riktigt hur man gör. Nej. Nu fick jag helt plötsligt fatta att
ja, man ska göra en action. Ja, du ska ju inte bara säga det som står, utan varför säger du det här? Mm. Exakt varför säger du det här? Du kanske säger det av en helt annan anledning. Ja, du fick lära dig massa hur i ett manus, hur liksom sorterar du grejerna där, hur dissekerar du ett manus. Allt det fick jag fick ju helt plötsligt lära mig skådespeleri. Just det, men kunde du känna att du hade de luckorna innan, ja, ja, du gick ställa skolan? Nej, jag visste inte om det. Nej. Men då märkte man ju det. Mm. Att man, men det var, aha, inte ett problem när du arbetade i Sverige? Nej, nej, för att då har jag aldrig lagt en tanke på det. Nej. Då har jag alltid bara flytit och man är ju så här, det har alltid fungerat rätt bra liksom. Mm. Men sen så när man lärde sig grejerna och lärarna, när man fick, lärare fick säga saker och ting och man, ja, ah, det är så där man kan tänka. Då fick man ju såhär, wow, det finns ju ganska mycket mer att lära sig, ganska mycket mer verktyg att kunna använda sig av. Mm. Som jag sen bara kan applicera nu när jag kommer hem. Liksom. Men rent krast, det som är dåligt med att jobba, studera utomlands märker jag ju nu sen jag kom hem, det är att går man scenskolan i Sverige så... Oj, vad mycket folk det är. Ja, verkligen mycket folk kommer här. Fullt med människor bakom mig. Men det... Och det är inte för att det är jag. Nej, det är lunchtid här, ja, på hotellet. Nej, men det är... det är en stor, det tråkiga med det, att studera utomlands, det är att kommer man hem till Sverige och säger så här, nu har jag gått på en av de största teaterskolorna, en av de mest kända. Jag har liksom, alla vet vem Marlon Brando är, det är, oh, det är högt, och De Niro, det är häftigt. Ja. Studera i New York var liksom var grymt med så här. Men spelar liksom ingen roll. Det är ingen som bryr sig riktigt här i Sverige när man har en sån utbildning att visa upp. Däremot går jag scenskolan, då får jag automatiskt praktik på en teater typ. Mm. Och när jag får praktik på en teater så kan jag sen göra bra ifrån mig och vara kvar på teatern, och sen får jag jobb på Stadsteatern och sen är bollen i rullning. Mm. Det är därför jag aldrig har kommit in i riktigt i teaterbranschen. För man ska ju antingen komma från scenskolan eller ha lite tur att man känner någon regissör eller, ja, mycket kontakter, eller att man sätter upp något jättebra eget och att någon headhuntar en och sådär. Vilket i andra yrken kanske, om du har gått en modeskola i Paris och kommer hem till modebranschen, så kanske det slår högt. Medan här var det så här, ja, det är ju bra att du har gått en skola i USA, men vi tar ju inte in, vi tar ju in praktikanter, för kostar inte dem något, och alla från scenskolan ska ju ha någonstans att vara. Så de går ju före. Mm. Så ung skådis med en utbildning utomlands är jättebra för mig personligen, men inte jobbmässigt. Ja, ja, lite dumt. Men ja, nu, du tangerar ditt område till nästa fråga. Hur, om du skulle beskriva den svenska skådespelarbranschen idag utifrån dina ögonsätt, hur skulle du beskriva den? Den har väl blivit lite bättre, men annars tycker jag att den har varit ganska tråkigt uppbyggd traditionellt, för att den tror att man ska göra saker och ting på ett sätt och stöpt i samma form. Och är man inte stöpt i samma form så hör man inte riktigt till, och allting ska... Nu har det blivit mer modernt och bättre på den fronten, men bara för några år sedan så kunde ju knappt någon spela på film eller tv i Sverige, för att alla spelade i teater. Och vi fattar inte att det är en skillnad på att spela teater. Och man ska fortfarande ha samma energi, man ska inte spela litet, vilket folk tror. Man ska spela stort, men mer komprest, liksom, mer, liksom, mm, inte med sån här röst när man pratar och göra stora ögon och armrörelser, utan man ska prata naturligt, och det är väldigt få som pratar naturligt för bara 10 år sedan. Mm. Och det har blivit bättre nu. Jag minns tydligt när de här såporna blev populära och det började komma massa folk där. Och då, första halvåren av nya skådisar i de såporna, då tänkte man så här, men för helvete vad de spelar över. Ja. Men då, det var innan de liksom förstod att det var inte teaterscenen. Och nej. Sen har ju det där gått, sen går ju allt sånt där blir farligt. När folk börjar tänka att de ska bara, när man ska skådespela på film så ska man spela litet, och då blir det ju det att folk bara säger, ja, men prata bara helt naturligt och gör ingenting, och då blir folk att de blir väldigt beige och tråkiga också. Mm. Man kan fortfarande göra mycket, vara uttrycksfull, men man ska inte prata som man är på en scen, tycker jag. Nej, det är helt rätt. Har du någon yrkesmässig förebild? Ja, det har jag absolut, flera. Jag gillar alltså rent personer då liksom. Så gillar jag ju Gary Oldman, tycker jag är fantastisk, för att han är ju någon som man är totalt avund på, hela hans grej, för att dels
dels är han ju en av de bästa skådespelarna rent krasst på skådespeleri, men sen har han ju också ett personligt liv. Det är ingen som egentligen, han är inte paparazzad, han är inte kändis, och säger bara hans namn så är folk så här, vem är det? Vilket jag tycker är grym grej. Att han inte är så här, säger Tom Cruise, då är det så här, ja, du får upp ett ansikte och så, han är kändisen Tom Cruise, även om Tom Cruise är jättebra skådis. Medan Gary Oldman gör bara roller. Han är liksom, varje gång han gör en film eller whatever så är han rollen. Och sen är han inte Gary Oldman och mer. Alltså han är inte. Och sen på vardagen så sitter han och kollar Champions League-fotboll och dricker en bärs. Och det tycker jag är skönt, liksom, den grejen. Det tog liksom lång tid innan jag, som ändå tycker om Gary Oldman, som har sett massvis med Gary Oldman, fattade att det var han i Dark Knight. Alltså som polischefen. För att det är ju så här, det är ju inte Gary Oldman. Gary Oldman är ju Dracula, eller han är Fifth Element, eller han är ju liksom allt det här crazy. Men han är ju liksom, han kan göra allt. Han kan vara crazy, men han kan också vara tillbakadragen, timid, han kan vara väldigt. Ja, just det. Han är oerhört vidrig i Leon också. Ja, fy fan. Ja, väldigt bra. Den är riktigt bra. Pillerknark och bara polis som helt korrupt. Ja, men väldigt bra liksom. Det är kul. Men tittar du ofta då och kan inspireras och slå på en Gary Oldman-rull och så här, nu jävlar ska jag få lite inspirationer. Ja, men det kan jag göra. Gary Oldman, och sen kan jag kolla på, jag hade ju ett stort, jag kollade jättemycket Marlon Brando, och jag fick ju någon sån här lite klyschigt men så här larvigt när man, så jag köpte ju alla hans DVD:er, och han är ju väldigt uttrycksfull. Det är ju en av de mest. Det var ju han som började den här stora med att spela liksom naturalistiskt stort liksom. Och han gör ju det väldigt, väldigt bra. Man märker det, framförallt på hans filmer kanske han står ut för att de andra inte gör det så mycket. Nej. Så han står ut väldigt mycket mot dem. Han är ju liksom på en annan nivå. Så han har ju också alltid haft en stor kärlek till. Och även någon, ja, om man bara ska kolla på sina favoritskådisar, John Cassel tycker jag också alltid är. Eller alltid, han gjorde ju bara 5 filmer, men ja, tyvärr. Men, ja, men det är extremt bra. Det är väl alltid helt att ha några man kan falla tillbaka och titta på och få inspiration. Inspiration är superviktigt. Jag tittar väldigt mycket film och väldigt mycket tv-serier. Det gör ju alla nu för tiden. Både, men kolla mycket drama och väldigt mycket komedi. För man, jag kan kolla om komediserier som jag tycker om och om igen, bara för att man lär sig så jäkla mycket av att titta på saker. Det är typ en av de bästa skolorna. Ta av andra. Man ska sno av de bästa. Ja, det är precis. Så. Om vi ska prata lite processer då, Henrik. Alltså rollarbete. Hur, alltså jag antar att vi får röra oss i filmens och tvns värld när det gäller dig. Hur skulle man kunna tänka sig att en process med en roll ser ut? Då, om vi säger att jag har fått rollen, bam, du ska göra den här. Då, det första jag gör är att jag läser manuset massa gånger om och om igen. För att så här, bara ha det i mig. Sen så börjar jag titta på vem den här personen är, vad, och gör en backstory och kolla på vem, var kommer han ifrån, vad, vem är han, vad heter han andra namn, om det inte det står. Alltså, man försöker göra rollen så fyllig man bara kan. Så att när man sen spelar rollen så har man allt det här i sig. Man kommer aldrig säga det här, men man har det i sig. Jag vet vad mina föräldrar heter. Alltså, fiktiva föräldrar. Jag vet om jag, när jag växte upp så höll jag på med idrott, eller jag hatade idrott. Alltså allt det här i karaktären. Men är det där att man alltid ska ha en hemlighet när man arbetar med en roll, att någonting som ingen annan får veta? Ja, det kan man använda sig av. Alltså man kan använda sig av, det är en bra grej, man, tycker jag. Alltså, dels fyller man ju rollen med allt möjligt, och det kan vara ren, och det kan man säga liksom. Men sen kan man ju ha lite så här, lite egna små, som vi alla människor går runt med, typ sina sån här, som man inte vill prata om, hemligheter, lite pinsamma grejer kanske eller whatever. Och det kan man behålla för sig själv. Och så kan man hitta på något sådant liksom. Man kan ha, kan vara sån enkel simpel grej som att man har en dålig musiksmak, eller man älskar Justin Bieber, säger vi. Nu är bara här jättebra ett exempel. Men säg det, och du ska spela en gangster. Men så bara går du och lyssnar på Justin Bieber, men det är jävligt pinsamt om någon skulle komma på det. Det är ingenting som du kommer spela i någon scen, för det har du inte utrymme till. Nej. Om du inte har bättre regissören att lägga in en sån scen, men det gör du inte. Men kanske då. Men du har i alla fall det, och på något sätt så kan det på något sätt komma ut i din gestaltning. Nu var det här bara ett jättesimt. Det var ett jävla bra exempel alltså. Det är intressant då. Men är du en utifrån och in eller inifrån och ut arbetande skådis? Jag tror faktiskt att det är en blandning. Jag går mycket utifrån.
Alltså dels går jag väldigt mycket utifrån circumstances. Nu ibland blir det engelska ord bara för att kommer från sån skola. Men vad som är liksom runt omkring en, vad som har påverkat karaktären utifrån. Mm. Av alla olika skäl och varför han är där han är och vem han är, som så. Men sen så lägger man ju alltid ett lager på vem man själv är och hur nära man är karaktären inifrån. Mm. Vad har jag för liksom relation till det här? Så blandas allt det där. Så det ska ju vara liksom, han ska vara fiktivt uppbyggt, men sen kommer också det här lagret av sig själv. Vad kan jag känna igen i? Ja just det, där kan man ändå känna igen i bla bla bla. Och sen blandas det här i någon slags kompott, tror jag. Mm. Så jag tror att det är en blandning, skulle jag säga. Mm. Har din syn på yrket förändrats under åren när du har arbetat? Ja. Ja, det tror jag. Mm. Att man ska inte, för man ser en del som, och man gör det själv, man ska inte prata om, det gör man även själv, även fast man vet att man borde veta bättre. Man kan vara lite för lat ibland och inte göra arbetet. Och så märker man också att det blir sämre, det blir inte lika bra. Men man klarar sig. Mm. Och så blir man lite slapp och så lite lättsam. För att säga, men jag klarar ändå göra den här scenen. Och det kommer ändå se okej ut. Och så tycker man att det är okej. Medan man, när man går in mer i det och gör det mycket, mycket mer intensivt. Så kommer det bli bättre. Men också mer ut. Vad säger man? Det är ju jobbigare. Alltså, det är mer hårt arbete. Mm. Men det är inte alltid man gör det själv. Och man ser på andra som inte gör det. Mm. Det är lättare att se på andra. Det är ju alltid svårt att se sig själv utifrån. Mm. Men så som någon sa, man är ju bara människa. Men går ju gärna den enklaste vägen. Ja, men lite så är det ju. Mm. Och jag försöker att det inte ska vara så. Men jag vet ju att jag själv gör det. Men däremot, det jag menar med att jag ser på andra, det är att man ser ju saker på andra lättare. Mm. Så det är lättare att se så, varför är han så där? Han borde ju inte, man ser ju nu att han bara tar den enkla vägen. Mm. Även om jag själv kanske gör det. Mm. Och jag är väl medveten om det, så att jag är ingen supermänniska, det är det jag vill säga. Så är det ju lättare att se det på andra människor. Alltså, det är samma som att om man spelar fotbollsmatch kanske man, eller och ser man utifrån så bara, varför så gör de inte sådär? Och så vet man själv att man kanske inte har gjort det. Alltså, ja, just det. Ja. Man är bättre när man tittar på. Ja, man är ju det. Liksom. Mm. Men det som förändrar, alltså du frågar om en förändring. Jag kanske trodde att folk la ner mer arbete. Jag kanske trodde att folk var mer, och sen gör folk det också. Absolut. Nu låter det som att alla bara går runt och lallar. Nej, det gör de absolut inte. Det är jättemycket superbra skådespelare som gör bra arbete. Men väldigt många gånger så är det så här. Det är ändå fan privilegiet att få den här. Just nu när man går mellan jobb också, att veta att så svårt det är att få jobb. För det är väldigt svårt att få jobb. Mm. När du väl får ett jobb, varför tar du inte med på allvar? Mm. Varför vill du bara så här, bara jag lär mig replikerna, som inte ens vissa människor gör det. Mm. Man kan knappt sina repliker. Bara för att, det går väl att göra det här lite lätt på en halvdans, för jag har gjort det förut. Mm. Ja visst, du kommer klara det kommer vara okej, men vill du vara okej eller vill du vara bättre? Lite så. Mm. Har du vacklat i yrkesvalet någonting? Alltså under de det här gör åren? Man hela tiden. Är det så? Ja. Mm. Det gör man ju hela tiden av den enkla anledningen att det är så himla svårt med att få jobb. Och jag har inte vacklat i att jag tycker inte om att göra det. Nej. Jag har bara vacklat i att jag inte har jobb hela tiden, så att jag känner så här. Hur ska det gå känslan liksom? Ska jag våga skaffa en unge? Mm. Ja, men nu går det ganska bra. Men visst, okej, men nu kanske ska skaffa barn. Det börjar snart bli dags. Skulle vara kul. Ja, men tänk om ett år så står jag utan jobb under en längre tid. Vad ska jag göra då? Mm. Ska jag bara, alltså hela den biten gör ju att man bara så här, ska jag verkligen hålla på med det? Ska jag inte bara skaffa ett vanligt jobb? Så är man hemma hos någon med som är lika gammal, som har en jättevilla med två barn, och man bara, ja, det där är ju också ett liv liksom. Det där är ju inte närheten av. Och sen helt plötsligt kan man ju, det som är häftigt i branschen, helt plötsligt kan jag ju få ett jättegig, och helt plötsligt har jag råd med tre villor. Mm. Men det är också väldigt få gånger det händer. Mm, ja, det händer inte varje vecka. Så där av den anledningen vacklar jag. Mm. Men jag har aldrig vacklat av jobbet. Nej, just det. Jag tyckte att ibland att det är tråkigt, såklart. Det gör man med alla jobb. Det är absolut inget jobb
finns inte ett jobb i världen där du inte tycker att det är långtråkigt eller att du gör lite samma, eller att hur coolt jobbet än verkar på utsidan, så är det liksom, det är dagar som det är väldigt så här långtråkigt och du vill bara komma hem och slå på en fotbollsmatch. Det vill inte vara här nu liksom. Mm. Så är det. Mm. Men inte så långt att jag så här vill göra någonting annat. Mm. Ja. Vad skulle du säga är viktigast att bära med sig inuti, alltså rent, ja, om vi går lite på det själsliga planet så att säga, för att vara trovärdig som skådespelare? Vad måste du alltid ha med dig där inne? En öppenhet och en genuin känsla av själv, gud, jag hittar inte orden. Självinsikt. Självinsikt, och nej, men det jag letar efter är att du generös någonstans, att du inte tror så mycket om dig själv. Alltså, ödmjuk. Ödmjuk, just det. Ja, ibland hittar man inte orden. Nej, men att du har en väldigt ödmjuk inställning, tror jag. För jag tror också att de gånger man har varit bäst är när man inte försöker vara häftig. Liksom. Ibland vill man ju gärna vara snygg, häftig, cool, verka bra. Men när man låter sig själv, det är därför också några av mina största roller är när jag spelar den mest känsliga, ja, ytligt sett töntiga rollen. Men det är ju inte en töntig, det är en känslig roll. Mm. Då har jag varit bäst, när jag vågat att inte tänka, åh vad pinsamt det här är. Mm. Utan att våga sig vara ömtålig liksom, och vara öppen som man ger ut, och man har inga skal. Ärlighet. Ja, ärlighet. Och just skal tror jag är en ganska viktig grej. För många, även de jättebra skådespelarna, stora skådespelarna vi har där, kan ofta ha ett litet skal. Och det ser man, att det är någonting som inte, den låter inte en komma riktigt ända in. Och då är det där lilla som gör att det inte blir riktigt lika bra liksom. Mm. Till exempel, kanske inte folk håller med mig såklart, men till exempel Christian Bale, jättebra skådis. Han kan vara jätteintressant att kolla på, men det finns en liten uns av någonting som är i vägen. Uh-huh. Sen kan han gå upp och ner i vikt, och det är ju bara en ytlig grej. Det där med viktgrejen är jag så trött på, för den är bara så här, vem som helst kan bara, ja, om man har lite bara vill, så kan man bara äta ett äpple per dag. Uh-huh. Och så kan man träna med supertränare och superkost och kockar. Det är inte hela grejen med att skådespela. Nej, men då syns det, det är så lätt att göra också. Det är så lätt. Får in pengarna på kontot också. Ja, det är så det. Här får du 20 miljoner. Ja. Varsågod. Ja. Ja, fan, det är lugnt. Absolut. Jag går 40 kilo. Ja. Och då syns det på ett ytligt plan. Mm. Men du ser inte i ögonen. Och du ser inte liksom, för det är mycket i ögonen man ser någon. Mm. Och där tycker jag att stämpel Christian Bale kan vara att man, han är jävligt bra, men det finns ett litet lager av ändå själv. Säkert, alltså själv, att han inte vill ge hela vägen in. Mm. Och vissa ger hela vägen in. Mm. Som till exempel Gary Oldman eller Robin Williams. Robin Williams var jätterolig, men han var en av de bästa i världen på att vara känslig. Mm. Det fanns få som var så bra. Man ser ju liksom det. En känslig scen med Robin Williams, då blir det ju bara hänförd. Mm. För du kommer ända in. Det finns ingen skal. Till exempel. Mm. Vilken är den som skådespelare, vad är det roligaste du har gjort och vilket är du mest stolt över? Det där roligaste är ju kan ju vara roligt på olika sätt. Ja. Jag hade ju, den rent roligaste liksom inspelningen måste ju nästan varit studentfesten. Mm. För att svinkul att hänga på set varje dag med jättebra nära vänner. Och garva. När hela gänget, regissören, skådis, trion, de liksom, vi var några av mina bästa vänner, bara garvar on. Alltså, när tagning så gör vi roliga scener. Sen bryts, då sitter man och tar en kaffe och garvar och bara sitter och, ja, man garvar från morgon till kväll i 30 dagar. Ja. Det är fantastiskt. Ja, det måste alltså, ge jättemycket. Det är ju superhärligt. Och det är ju liksom, gå till jobbet, jag älskar det. Alltså jag skulle vilja göra jättemycket mer komedi. Jag tycker det är superkul. Det är inte jättelätt, men det är roligt. Mm. För att komma till en inspelning och veta att så här, det kommer inte vara något tungt framöver. Det kommer bara vara roligt. Liksom, sen kan man ha lite frustration för att man inte får fram, men
det är så liten del. Mm. Det är som Matthew Perry sa när han gjorde Vänner, att komma till jobbet, vara med några av dina bästa vänner, garva, käka en muffins och hänga med Jennifer Aniston. Det är ganska nice jobb. Ja. Det låter ju inte helt dumt. Liksom. Och så är han så jävla rolig också. Ja. Men alltså komma liksom till jobbet varje dag och dels att hitta det, att när du hittar rollen och så att du känner att du gör roliga grejer. För det är inget roligt om du känner att så här, men jag, det här är inget bra. Du kan göra en komedifilm och så känner att den är ingen kul eller du är ingen bra eller whatever. Mm. Då blir det inte lika roligt såklart. Men känner du att så här, men det, vi har roligt, det är roliga scener vi gör, men också off-camera så är det inte så att alla bara går för sig själva och alla går runt och tänker och ska vara mörka liksom. Och bara, vi pratar inte med varandra för att nu ska vi vara koncentrerade. Eller om två scener i eftermiddag ska jag göra den här när jag hittar min mamma död. Fan vad tungt det ska bli. Mm. Alltså, eller nästa vecka ska jag göra den scenen. Då går man och tänker på det en vecka. Så rent roligt så är det absolut. Men så är det på vilken arbetsplats som helst egentligen. Ja. Har man roligt även emellan yrkesutövandet, ja. Så... Men sen kan man också ha det på de jättetunga grejerna också. Alltså, det kan man, alltså, vi kunde garva massa på Johan Falk fast vi gjorde tunga grejer. Vi kunde garva massa på Ondskan fast det var hårda scener. Men där var det ju ändå, det var ju ändå tunga perioder liksom, som du ändå måste ta in liksom. Här var det ju bara roligt. Mm. Sen finns det ju liksom häftiga upplevelser. När vi gjorde Kocken så fick jag åka till Sydafrika. Och liksom allt vad det är liksom, att få åka till Sydafrika och sen åka sån här riktig fraktbåt ute till havs i 25 dagar. Då är det häftigt på en annan grej. Det är inte så ofta man får såna filmprojekt. Nej. Så då är man ju väldigt tacksam för det liksom. Det är jävligt coolt. Mm. Sen kan det vara rent skådespelaruppfyllande att till exempel jobba på med någonting som är väldigt, väldigt bra professionellt och sen att man får utveckla karaktärer och sånt. Det kan ju vara en annan slags, ge en annat upplyftande och ro som inte liksom det här kanske komedifilmen ger. Liksom man, Men vad är du mest stolt över då? Något du kan liksom alltså, lyfta fram och säga så här, det här, kolla in det här. Fy helvete vad bra det här var. Vad duktig men, jag var. Ja, men jag, jo, men det, alltså jag tycker att jag har varit ganska bra i det mesta jag gjort. Det står jag för. Alltså att jag ärligt tycker. Jag tycker aldrig att jag har varit inte bra. Så jag skulle kunna säga liksom flera grejer. Men Bron är ju väldigt häftig. Alltså, den är ju väldigt stolt över. Dels för att det är en sjukt bra serie. Det är liksom HBO-klass. Att vara med i en serie som är så här, när en kompis säger att det är ungefär som att se en HBO-serie, då menar han liksom, när man ser Mad Men eller Sopranos och nu ser man Bron, att den kommer upp en sån, det är ju häftigt liksom. Och det är ju väldigt grymt material att jobba med och grymma skådisar och spela mot och sådär. Och sen så just karaktären som jag fick göra var väldigt härlig, att få göra det riktiga asshole, eller den här jobbiga killen som folk hatar och irriterar sig på. Det älskar jag. Alltså jag älskar ju vara den. Liksom. Det ser jag bara som en komplimang när folk twittrar om att efter Joffrey i Game of Thrones så är han min hatkaraktär. Tack! Du bara, yes. Det är det bästa jag kan läsa. Ja. För att då har jag gjort ett avtryck. Om någon skulle säga så här, var du med i den där? Kom inte, okej, då var den karaktären. Jag tänkte inte så mycket på den. Nej, nej, för att jag var mellanmjölk. Det var ju inget kul. Liksom. Antingen eller liksom. Så den är ju såklart stolt över. Jag har varit på olika ställen i världen och när folk kommer fram och bara, Bron är så jäkla bra, du är jäkla bra i Bron, då är det, då blir man ju stolt. Ja, såklart. Liksom. När random människor runt om i världen tycker om att man är bra liksom. Ja, den har väl gått i några länder. Ja, 160 är en såld till, tror jag, något sånt där. Fan. Sen är det många som har visat den, vet jag inte, men den är ju verkligen, ja, det är hela världen liksom. Ja. Succé kallas det visst. Ja, det är det. Ja. Om vi pratar lite scenkonst då, men om vi kan generalisera lite ändå. Men vad tror du scenkonst och uttryckande konst kommer ha för betydelse i framtiden? Jag tror att den kommer ha, precis som den alltid har haft, en väldigt bra... Alltså den behövs verkligen och den har alltid varit liksom människans sätt att vilja visa på orättvisor och på känslor och att folk ska få känna någonting i vardagen. Alltså att du ska kunna komma och se en pjäs och känna att fan, det där kan jag känna igen mig i. Det där pratar inte jag om. Det är som en konstant terapeut
liksom, eller konstant, men det är som en terapi för den vanliga människan. Mm. Om du nu inte vill gå terapitimmar, om du går och ser en pjäs, den kanske inte säger dig någonting och du bara ser den, den kan vara rolig eller dålig eller du kanske bla bla. Men rätt vad det är så ser du en pjäs och bara fan, och så börjar du grubbla och så tänker du och så får du känna så här, fan, det där tilltalade mig, och så kan du börja få uttryck genom, du som åskådare kan få uttrycket, de säger det du vill säga, men du behöver inte säga det högt liksom, du själv, vilket kan vara en väldig befrielse. Och nu säger de det där som jag vill att säga, och så på något sätt har någon, har du sagt det fast du inte själv har gjort det. Och den anledningen tror jag att det alltid kommer vara bra med scengrejen liksom. Din egen konst då, i framtiden, hur ser den ut? Ja, hur ser den ut? Jag skulle ju såklart vilja göra grejer som påverkar folk. Som jag skulle vilja skriva någonting som jag, man har ju upplevt, alla vi har ju våra svarta eller mörka grejer eller sådär. Vi har ju alla saker vi bär på som är väldigt intressanta. Och på något sätt få förmedla det, för att det finns många som skulle kunna känna igen sig i det, vet jag. Mm. Sen så handlar det om att jag kanske inte är så bra på att skriva, kanske är bra på att skriva fast jag inte riktigt fattat hur man gör. Sen så kanske skulle vilja lära mig det. Mm. Alltså få, men på något sätt vara med i en kreativ process. Att jag skulle verkligen vilja vara mer i kreativa arbetet liksom, med som, alltså regissera både andra och mig själv, och vara med liksom, bolla idéer på ett tidigt stadium och sen att från processen från noll till hela vägen fram, att man inte bara får allting klart och att man ungefär ska, nu är det klart det du ska göra, och sen får man sätta sin lilla prägel, utan jag skulle vilja, jag har väldigt liksom, jag vet att jag har väldigt bra visioner, jag kan väldigt snabbt, som vi sa innan, jag är väldigt bra på att regissera andra. Nej, alltså jag kan se så, här, så där borde du göra. Där borde du lätt gå öppna. Det hade varit perfekt om du hade, vill väldigt gärna regissera andra i mitt huvud liksom. Mm. Och det skulle jag någonstans vilja få utlopp för. Men det finns väl inga hinder? Det bara, nej, det finns inga hinder. Det är bara köra. Ja, det finns, men det kommer igen. Det är därför jag säger att jag är absolut ingen supermänniska. Jag kan teoretiskt peka på massa grejer, men jag kan också vara väldigt lat. Mm. Jag gör inte. Jag kan prata om att borde kunna bla bla bla. Sen finns det de här som bara gör, spottar ur sig enmansshower och kortfilmer och bla bla bla, och de har ju full respekt för och är jätteavundsjuk på att jag, det är min lilla nackdel att jag är lite för lat ibland liksom, och behöver liksom, har alltid behövt någon som, men går du hit och gör det, då gör jag det, jag gör jobbet liksom, jag gör det om någon, men jag gör det inte själv kanske. Och det är ju en akilleshäl som jag måste jobba med liksom. Och om vi pratar om den konsten vi pratar om då, kallar det scenkonst om du vill, men varför ska den finnas överhuvudtaget? Varför den ska finnas? Mm. Varför behöver den finnas? Jo, men för att folk behöver ett... Du var lite inne på det i och för sig. Fönster, kanske, men... Ett fönster mot... mot TV-världen. Ja, nej, men de behöver en spegel mot omvärlden och sig själva, och att någon pratar om saker och ting kanske på ett sätt som inte är bara att någon rakt upp och ner står och läser i en faktabok. Utan att vi behöver, ibland behöver vi annorlunda figurer som förmedlar det på ett annorlunda sätt för att sen det ska på något sätt fastna. Kan man kalla det för ett politiskt verktyg ibland? Ja, det kan man göra. Man kan kalla det som ett nyhetsuppläsning, kan man också kalla det. En form av nyhetsuppläsning. Mm. Eller en form av motpol mot saker man inte tycker om. Istället för att stå med ett plakat så kan man vara en pjäs. Mm. Istället för att läsa upp, ja, men stå och läsa upp fakta eller dela en Facebook-grej, så kan du se en pjäs eller se en film eller en tv-serie. Mm. Där karaktärer gör saker som du kanske kan hålla med om, och ibland behöver du bara bli underhållen. Verkligen. Mm. Ibland, och jag tror att det är väldigt viktigt att vi blir underhållna, och det är väldigt viktigt att vi gör saker som får oss att må bra. Vi mår ju bra av att se både komiskt och hårda dramer, för att allt påverkar oss. Människan behöver bli påverkad. Vi är sådana varelser. Vi är inga djur, tänkte jag säga. Det är djur kan behöva också bli påverkade. Men vi är liksom inga endimensionella sten...
stenar, utan vi är ju liksom, vi drivs ju av, vi behöver känna saker. Alltså människan behöver känna saker. Det därför är det så dumt när folk bara så här, hur kan man tänka på sånt här när folk bla bla bla. Ja, men vi strävar väl hela tiden mot att må bra. Alltså, hur kan en fotbollsmatch vara viktig att titta på när andra har det dåligt? Jo, men vi vill väl att alla ska kunna må bra så att vi kan kolla på en fotbollsmatch och njuta av det, för att jag tycker att det är kul att kolla på en fotbollsmatch. Ska vi alla gå runt och tänka på allt som är dåligt? Och så, vad är slutsatsen sen? Ska vi leva från att vi föds till att vi dör om vi bara ska vara produktiva, effektiva i att vi ska äta och fortplanta oss? Vi måste ju däremellan, för att vi människor, göra saker som vi mår bra. Och där tror jag film och pjäser och sport är jätteviktigt för oss. Mm. Typ. Jag vet inte. Ja. Vad skulle du säga kännetecknar en bra regissör? En regissör som lyssnar, en regissör som har mycket idéer, en regissör som ser och som vill ta del av dig och som vill utveckla dig och som gärna vill som inte bara ser bilden och ser helheten, att det funkar bra i bild. Om jag nu pratar film, tv till exempel. Mm. Och med regissör, det finns olika sorters regissörer där, verkligen. Det finns de som kan både och, det finns det de som bara kan en sak. Och det jag säger då är, det finns de regissörer som ser så här, funkar den här scenen? Är det, funkar att han kommer därifrån, in här i bild, de har en diskussion, sen pratar de, ja det är bra, det ser bra ut. Ja, konversation, och liksom, sen kommer de in, så att rent ytligt så ser bilden väldigt bra ut. Och det är viktigt, för det ska ju se bra ut. Men det är inte bara det, utan personkemin med skådespelaren är också viktigt, att du tittar på liksom, vad kan jag få fram här av dig? Varför säger du det här? Någon som pushar den. Ibland kan en regissör bara så här, men du är bra som du är, det är jättebra, för att den bara ser helheten. Medan andra regissörer kanske bara pratar mycket personligt, men de är inte lika bra på att se att bilden blir så snygg. För bilden är viktig, liksom, det är den vi tittar på. Mm. Sen finns det de som balanserar båda, de är bäst. Som är liksom är mellantagningar så här, ja men jag tänker här att som verkligen, det handlar ju där ju lite samma sak, de som är de mest olata, som liksom i varje liten scen bara så här, oavsett om din roll är liten eller stor, bara, ja men jag tänkte här på att om din karaktär, innan har ju du varit här, varför skulle du då säga så här? Det känns konstigt. Att man bara, ja det är sant, man får hjälp liksom, man får regissören som en hjälpande hand och en pushande hand, att bara så här, nu tycker jag inte att jag fattar vad du gör. Varför gör du så här? Du kommer ju härifrån. Varför skulle du bara säga det här på det här nonchalanta sättet? Fan, gör så här. Någon som pushar dig liksom. Men på ett bra sätt. Det är ju som en, ska man säga, men som en personlig tränare som står bredvid. Nej men fan, du kan mer än så här. Gör bättre, gör mer. Så fan, gör du bättre och gör mer. Men inte någon som står som en militär och säger, gör så här, gör så här, gör så här. För att du vill inte höra någon som säger, gör så här. Utan hjälpa dig med verktyg och prat hur vi ska komma till ett resultat. Hur vi ska komma fram till varför vi ska göra så här. Gör det tillsammans framåt med olika, ja, att man inte bara säger, så här ska du göra eller inte göra. Eller någon som inte ens säger någonting. Mm. Utan ha lite interaktion. Mm. Det tror jag är det viktigaste. Mm. Du, om det är någon som drömmer att bli skådespelare där ute som du skulle ge för råd till. Ja, just det. Vad skulle du ge för råd? Den får man ju höra en del från så här, hur gjorde du? Hur? Ja, jag letade i pappersinsamlingen. Ja, men det är verkligen så. Och det, ja, men det, nu, det är mycket skoj om det, men det är lite så är ju faktiskt verkligheten, att allt handlar lite om tillfälligheter, om att ha lite tur, att liksom sådär, det finns, och att det inte finns ett sätt. Vissa, vet du, jobbar på och försöker sätta upp saker, och det är jättebra att sätta upp saker. Fan, mejlar du till teatrar och försöker komma in där och för att du vill skådespela, det kommer vara jättesvårt, men du kanske kanske sätter upp något i en källarlokal, spelar frigrupper så att du håller vid liv, för att du får göra det för att du vill göra det. Gör det inte för någon annan, gör det för dig. Mm. Det har också alltid varit
liksom en grej. Jag har aldrig gjort det här för exempel pengarna. Det är ingen som gör från början. Sen kan man tjäna bra pengar. Men tror inte liksom, man gör det för att man verkligen vill hålla på med det. Och känner man att man vill hålla på med det, då ska man göra det. Men då ska man vilja det väldigt mycket. För det är väldigt jobbigt och hårt krävande arbete. Att hålla det vid liv. Sen kan man göra det som en hobby. Och det är inget fel heller. Vissa har helt vanliga liv, om man ska säga, och arbeten. Men gör det för att de har alltid brunnit för att spela teater. Då kan man göra, man kan vara med i en teatergrupp, sätta upp saker, håll det vid liv liksom. Drömmer man om att bli skådespelare som yrke, som sagt, det finns inget AO. Nej. Och det är det som är svåra. Mm. Alltså, det är det som är det intressant också, det, bland annat i den här podden. Ja, men det är väl det som är det också, det är lite, om vi ska säga det magiska över yrket. Mm. Och det finns ju ändå romantiskt skimmer över det. Och det är väl därför vi också, vissa blir, det är därför vi blir kanske kända, eller varför vi är upphöjda och någon annan med ett vanligt yrke inte är upphöjd på det sättet. Det är ju för att det kanske, det är inte alla som kan bli det av olika anledningar. Nej. Och blir man det, så är det liksom, det är märkligt att bli det på något sätt. Mm. Och då är det lite häftigt de som har på något sätt lyckats bli det. Och den grejen finns där. Jag tror det är därför många kanske är så här: wow, du är skådespelare. Jag såg dig liksom. Nu kan ju någon säga wow för att någon är med i alla Big Brother också, som på stan. Mm. Men det jag menar med liksom att det är väl det som är charmen, men också det jobbiga med skådespeleri. Det är att vem som helst kan bli det. Verkligen. Mm. Men det krävs också väldigt mycket uthållighet och tålamod. Även om du har lyckats, om du har varit med i en långfilm, jag tror inte att det liksom är klappat och klart. Nu ska jag vara skådespelare resten av mitt liv. Du kan vara jättejobbigt innan du får nästa roll. Och sen kan du rulla på jättemycket. Allt går bara upp och ner, medan i andra yrken, om du ska bli advokat, sätt dig i skolbänken, få bra betyg nog så att du kan komma in på juridiklinjen. Gå dina år på juridiklinjen. Allting är ganska utplanerat hur du ska göra. Här finns det en väg. Mm. Den är ganska rak. Om man, nu gör jag tecken sån här situationstecken, simpel. I det faktum att om du bara gör längs den här vägen, så kommer du nog kunna vara jurist liksom. Mm. För att det finns en ganska rak linje. Men det finns ingen rak linje liksom, egentligen, att bli skådespelare. Nej. Så jag har inget egentligen tips. Nej. Bra tips, inget tips. Hur ofta tar du del av kollegors konst? Inte tillräckligt mycket, ska jag säga. Jag gör det, försöker kolla liksom. Jag och många andra går för lite på teater. Mm. Jag skulle vilja gå mer. Och det är själv, där igen, en lathet. Alltså, mm. Det är lättare att slå på HBO. Mm. Det är sådär. Och se en tv-serie. Och sen så... Men jag skulle vilja se mer teater och se mer kollegor. För det är jättebra med teatern. Och det kan vara jättedåligt också. Det är därför man ibland håller sig borta. Mm. För att man kanske har sett 2-3 grejer i rad som man tycker är dötrist. Mm. Och då är det svårt att gå en fjärde gång. Det är så teaterns stora problem, till exempel. Försöker vi se kompisars liksom, eller kollegers filmer och tv-serier i den mån jag tycker det verkar intressant. Nu finns det så mycket jävla utbud, så att det ska liksom vara någonting som ska slå. Det kommer en ny säsong av Peaky Blinders, då ska min kompis, eller nu säger jag kompis, men kollega då, nya serie på SVT, den ska kännas som att den slår den. Det är svårt, alltså jag kanske väljer Peaky Blinders för det. Mm. Så att, men det är ju kollegor på ett annat, det är ju utländska kollegor. Mm. Så jo, men som jag sa tidigare, jag tittar ju väldigt mycket, så att nu tänker jag kompisar, men kollegor kan ju vara hela världen, för att vi är ju skådespelare. Men, så det gör jag, tittar väldigt mycket på kollegor. Ja, just det. Ja, men jag blandar ihop det, kollegor och kompisar. Just, men där är ju också skillnaden då, att du tittar ju med kanske olika ögon på en film. Ja, både och. Jag försöker ju vara serien, för annars är det bara tråkigt. Man kan ju hamna det ibland, att man tittar mycket på skådespel. Varför gör han sådär? Gud, vilken dålig skript. Ja, men du vet såhär, gud vad dåligt. Varför gör de... Om man tittar med för professionella ögon, så kan det bli väldigt tråkigt att titta på. Ibland måste man stänga av det också. Mm. Och bara bli underhållen. Liksom, och se på grejerna. Mm. Men man kommer ju aldrig kunna ta av de glasögonen helt. Nej. Är det någon som är otrovärdig, då kommer jag ju kanske se det mer än någon... Mm. Lekmans, alltså, just det. Ser det. Men blir du förbannad? Ja, det blir jag. Mm. Dels blir jag förbannad på att ja, men rent avis och liksom sätt att varför får den här människan
gång på gång spela. Varför får den här människan sån här stor roll i en sån här grym produktion? Mm. Kolla vilken roll han har, alltså han har fått, vilken liksom möjlighet, vilken bredd, vilken djup han skulle kunna, och så gör han det där och prata på det där. Han gör det så dåligt. Och då blir man ju frustrerad. Mm. För att dels, inte bara jag själv, utan det finns andra skådespelare som ska kunna få göra den där. Mm. Alltså, därför kan jag tycka det med både killar och tjejer. Alltså, killar kan man med dra sig bara, alltså kan man ju också jämföra sig med sig själv. Men exempel, ser en dålig kvinneskådespelare, så då kan jag ju veta så här, men det finns 10 andra som skulle kunna gjort den här bättre. Varför får den här gång på gång jobba? Mm. Vad är det jag missar som de andra då? Förvalta för helvete. Ja, ja men exakt. Ja. Och eller vad är det jag... Då börjar man också ifrågasätta sig själv. Mm. Vad är det jag inte ser? För uppenbarligen så får ju den här jobba gång på gång. Är det för att den är trevlig bara? Mm. Eller är det för att jag missar det? Då börjar man tänka så här, jag kanske inte fattar. Då är det jag som inte... Nej, men jag kanske inte har... Det ständiga tvivlet. Ja, den kanske gör rätt och gör bra val. Men alltså jag tycker att det är dåligt. Då kanske jag som hade gjort dåliga val. Då kanske jag som är dålig helt plötsligt. Mm, just det. Så det har man ju också alltid, ständiga tvivel. Mm. Är jag bra nog? Och det här är ju en klyscha som jag säkert 10 andra före mig i den här podcasten har sagt. Men man tänker väl alltid så här, snart ska någon komma på mig. Och det känns lite uttjatat, men, ja. Men så är det ju. Ja, men lite så är det ju. Det beror, nästan alla kreativa yrken är så. Mm. Slutligen Henrik, jag vill att du delar med dig av ett kärt minne bakom kulissen. Okej. Nu ska jag bli väldigt tjatig här, men det brukar vara den svåraste frågan nästan. Ja, jo, men det är ju det. Man har ju så mycket, såklart. Man har ju tusentals minnen, men sen ska man bara på studs komma på något. Mm. Kärt minne vet jag inte om det är. Det är mer en händelse. Ja. Roll it. Som liksom man kommer ihåg som hände. Vi skulle spela in en scen i Kocken. Och Kjell Bergqvist är ju en härlig människa, men också en väldigt en människa med liksom mycket power och mycket det kan gå liksom hetsigt och han liksom lägger inga fingrar emellan liksom och ingen som, han har inga finhandskar på mig, så. Nu ska jag göra en scen när han ska stå och visa mig så här. Det är en viktig scen i filmen när han ska visa mig att vad det är han egentligen håller på med, han smugglar diamanter. Och ska liksom ta upp det här för mig och jag ska liksom som karaktär reagera och shit, vad är han gör? Vad är han visar mig? Och bli nervös och så här. Så var vi på den här båten som jag varit på då i kanske 18 dagar säger vi. Och vi drack en del liksom på kvällarna, för man har ingenting annat att göra. Vi spelade lite poker, drack lite på kvällarna. Så den här dagen så var jag liksom bakis, är det vanliga ordet. Det är faktiskt det ärliga ordet. Bakis är lite småseg och trött. Så jag står bredvid honom och är liksom lite i en annan värld. Jag är en dvala liksom. Jag är inte med. Och jag har inget problem med det här. Men då står vi vid den här liksom, det är ett kök liksom. En stor liksom sån här bänk, plåtbänk. Och så står han och så börjar han visa så här. Och jag står bredvid och tittar på det här. Förlåt, jag ska inte slå det. Så står jag och tittar på diamanterna. Och titta lite så här. Men jag är inte med. Så rätt vad det är så bara drar han handen rakt i bordet. Och bara, Henrik, nu får du fan kvickna till. Du är så jävla inte med. Och liksom hela teamet stannar upp. Och det blir helt verkligen så här. Att den här smällen är så hård. Och han bara ryter till verkligen. Och jag bara, du är fan. Du är typ bakis och du är inte ens här. Du står och bara drömmer. Du ska liksom vara med här. Och vara, liksom, du är inte ens här. Vilket är någonting regissören kanske då skulle ha gjort. Vilket regissören inte var bra nog att göra. Där en gång att regissören ska vara lite mer med. Och inte bara tycka att det är okej. Okay, liksom. Och jag bara... Då börjar jag liksom... Adrenalin går upp. Jag börjar pumpa. Alltså det är 180 på insidan av kroppen. Det är bara, mitt hjärta bara... Drrr. Jag är ju ung. Jag är 21 år. Och här står Kjelle och bara skriker på mig. Liksom, mitt framför. Och då blev jag ju liksom så här helt hispig och bara, nej absolut, förlåt, nej men förlåt. Ska vi göra nu igen? Kanske ska vara med lite här. Ja. Och så gör vi scenen och då blir ju scenen jättebra. För att nu, om det är någonting jag är så är jag nervös. Ja, och har liksom en helt annan ingång och en helt annan approach till hela grejen. Och det blev ju mycket bättre. Och han hade ju helt rätt. Mm. Alltså, så det var ju inte någonting mot honom. Han har ju helt rätt. Men det var ju en väldigt så här wake up call. Men liksom. Den scenen är med i filmen. Ja, och en annan grej apropå Kocken, den är ju lite roligare men jag tycker den är
Den är lite kul, bara att han slår där och skriker till och att alla stannar upp och tror att... Ja, just det. Men det är inte mer, det är inte farligt än så att vi bara gör igen, bara att man fick en wake-up call, ja, liksom, ett rejält. Just det. Men apropå vad som är med i filmen, då kan jag ta ett till exempel på kocken. Jag och Peter Vitanen har en scen när vi slår varandra varannan gång i ansiktet med knytnäven. Boff! Mm. Och så står han, vi ska spela bästa kompisar. Och mitt i den här, regissören har sagt så här, vi behöver ingen stuntkille, jag har gjort så mycket film och så här. Man bara, fast kanske bra med stuntmänniskor, för de kan sånt här liksom. Nej, jag kan sånt här, vi kan göra vinkeln så här. Ja, ja. Och så står vi, och då har vi mätt ut, för man mäter ut ett avstånd som man inte ska träffa varandra. Det är en ganska stor bit, det är en decimeter ifrån. Jag slår framför honom i ansiktet i luften. Och jag stannar en decimeter innan. Så här, liksom. Och det har vi gjort på rep så. Och det kommer inte vara något problem. Han reagerar, i kameravinkel ser det ut som att han får en smäll rakt på näsan. Sen mitt i tagningen, man är stor, sen börjar man ju liksom... Börjar i tagningen, då börjar man ju vara karaktären och vara adrenalin. Man börjar vara arg på varandra, man börjar liksom börja pumpa så. Man är inte riktigt liksom... medveten, man har sina säkerhetsavstånd av den anledningen. Och då precis när jag ska slå Peter, så puttar fotografen fram mig lite för att det blir bättre i hans kameravinkel. Så jag får liksom en lite liksom ett hack framåt så att jag är en decimeter närmare. Det tänker inte jag på. Slår med all kraft rakt på Peters näsa. Puff! Och det kommer med. Och det är kul med, det finns ju en så här bakom kulisserna, för då är det så här, då ser man så här, dysch! Ah! Oj, fan, hur gick det? Det där, oj, fan, hur gick det? Det är de klippbart. Okej. Okay. Men var det blodvit också? Nej. Oj, ja, han blev ju... Det var en riktig smäll. Okay. Och det är också enda gången jag slagit någon. Vad märklig grej att näsan kändes så mjukt. Och jag har aldrig slagit någon på käften på det sättet. Jag har aldrig slagit någon på käften. Det var en märklig upplevelse. Mm. Men, måste vi kolla upp i kocken? Ja, så. Kolla kocken att när jag smäller han, om det är andra... slaget eller något sånt där. Jag tror att jag slår han 2 eller 3 gånger. Mm. Något av slagen är på riktigt. Det är jätteroligt. Ja. Du, Henrik Lundström, är det någonting du känner att du har fått osagt i vårt samtal? Nej, jag babblar nog en väldig massa och man får nog tänka ta delar av det. Ja, men det har varit ett jättefint samtal tycker jag. Ja, vad bra. Ja, kul. Ja, det var jätteroligt. Tack för att du ställde upp i din ålasödervolven, Henrik. Ja, det var jätteroligt. Tack. Tack så mycket. Mm.